Välkommen till en ny film. Idag är det måndag morgon. Ska gå till bilen och fara på jobbet. Det här kommer bli en liten annorlunda video. Där står hjullastaren, jag vet inte om den syns. Men i alla fall, vi tänker börja med ett nytt koncept. Där jag ska filma lite mer från min vardag helt enkelt. Ur mitt perspektiv. Så att tanken med de här videorna är att ni ska få följa med lite mer. Det kommer ju bli lite, vad ska man kalla det, sämre kvalitet. Det blir inte lika kanske seriösa videos uppstyrda som tidigare. Men de kommer bli mycket mer detaljrika, verkliga. Och det här är väl egentligen för att vi ska få lite mer material och visa för er. För det tar ganska lång tid att göra en sån här vanlig video annars som vi brukar göra. Och det ska ju stämma in med kameraman och allting. Så tanken är väl att vi ska försöka släppa mer videos helt enkelt. Det är liksom grundidén. Igår rättare sagt, så var det en liten tuff dag. Det var söndag då, men bilen startade inte. Det var nästan 30 grader kallt. Så att jag lyckades få igång den och körde in den i värmen här. Och även ladda lite batterier. Så jag hoppas att det går bättre idag. Och sen får vi passa på att byta batterierna tror jag på nästa service. När jag ska starta bilen så ska vi hoppa vidare sen. Det kommer alltså bli väldigt hoppiga videos det här. Det är som sagt ingen grundplan. Det finns ingen liksom struktur att följa, utan jag ska med bara filma lite från varje dag kanske när det händer någonting. Eller när det inte händer någonting. Och jag känner att jag har ett sug att filma, så kommer Hugo klippa ihop det. Och så kör vi kanske en video i veckan. Ja, nu startar den bra i alla fall. Sådär då var vi framme vid maskinen. Tyvärr blir det en liten special kanske inte ska säga, men inte helt normal morgon. Vi ska börja med att byta en slang. Det är en läckslang till aggregatet som har börjat småfukta lite. Alexander märkte det i fredags, så att tyvärr hade vi inte den i kojan utan jag hade den hemma. Ja, jag vet inte om man ser, men det är lite olja där. Så att jag ska starta traktorn. Värmarna är igång. Så ska den få bli lite varm. Ja du, den var ganska kall. Under tiden ska jag låsa upp kojan. Jag tror att det sista Alexander gjorde här var att dra igen. Han flyttade hit kojan och så när man flyttar kojan så har man alltså igen de här trappstegen, de låser som. Så därför var kojan ihoppackad. Sen brukar man kunna göra det på helger också. Faktiskt. Lite frukost med mig som jag ska äta i kojan.
startar igång. Sådär ja. Ni ser vad som gäller. Nej, nu ska jag inte reta folk nu mer, men jag ska ta lite frukost och sen tänker jag att jag ska försöka sätta upp kameran på något så bra sätt som det går. Så ska ni få hänga med när jag byter läckslangen via någon typ av snabbspolning kanske. Ja, som ni kanske ser här så har Albin glömt att starta micken. Men det han säger är att nu ska ni få hänga med när han byter den här läckslangen. Ja, det vart en liten miss där med ljudet. Det är ju så här det kommer bli på de här videorna när jag ska göra grejer själv. Då går det inte alltid som planerat. Men ja, det har jag gjort här. Lossat slangskydden, fått bort kåpan. Och sen visar jag väl egentligen bara att det sitter en svivel där. Så det är viktigt att hålla emot. Nere i aggregatet är det bara att dra. Och sen hoppar vi in i maskin och startar vakuumpumpen. Det här är något som är bra på skogsmaskiner. Jag har det faktiskt inte på varken grävaren eller hjullastaren. Så det är väl något man saknar. Det är alltså en funktion, den suger tillbaka olja från slangarna genom den här läckslangen då, tillbaka till tanken. Så när man ska byta en slang så är det mer tomt på olja. Så det blir inte så mycket spill. Så det var väl egentligen bara det som ni missade här. Och som ni ser är det även dagsljus nu. Jag gjorde en liten specialare, det läckte ju knappt någonting. Och då, ja, jag är lite lat eller jag hatar att skruva direkt på morgon. Så jag försköt det fram till lunch helt enkelt. Det försvann liksom ingen olja. Kanske 1 liter eller något så. Så det är så man får göra ibland. Sådär då var vi hemma. Har med mig ett litet paket. Som ni ser har kommit, vad kan det vara, 15 cm snö kanske. Jag har för övrigt Alexanders bil inne på service. Jag fick låna hans. Ja, det är ganska mycket snö då. Så att jag tänkte visa er hjullastaren. Den har ju småstrulat lite. Faktiskt. Jag har haft lite problem med att när jag stängt av den så har den inte velat starta igen. Försökt fundera vad det kan bero på. Någon kanske har några bra tips. Jag har kört som vanligt. Den har varit lite så här att den inte vill ladda. Enligt datorn har den laddat 25 volt. Och sen har jag kört på. Körde sist där på den där skottningsvideon in i garaget. Stängde av hjullastaren, frid och fröjd. Startade den igen sen 3 timmar efter.
Då startade en kanon. Jag körde ut, kopplade av skopan, skulle byta till plogen. Så jag stängde av själva maskinen då för att släppa på oljetrycket. Och sen startade den inte mer. Det var precis som att det var slutström. Så jag mätte upp batterierna och då var det bara typ pendla mellan 3 och 7 volt. Så jag laddade batterierna någon dag och så startade jag igång den igår då, och då startade den och gick precis som vanligt. Men det jag hade problem med var då att den sköt en av de här säkringarna. Ni ser säkert inte, det är så mörkt, men den sköt en säkring i alla fall. Jag kan klippa in här en bild på vad det står att säkringen är för något. Och den går ju till det som står här på bilden. Så att huvudströmmen funkar ju inte heller. Så det var sjukt konstigt. Men vi får se. Och igår så laddade den då enligt datorn 28 volt. 28,2 tror jag. Så det jag ska göra nu är att mäta direkt på generatorn och se vad den laddar där. Och sen får jag helt enkelt testa. Det kan ju vara så att det är något fel på batterierna bara. Men ja. Jag har ju haft en del problem med den här hjullastaren. Sen jag köpte den. Och jag är inte riktigt helt nöjd med hur det har hanterats. Så vi får väl se. Ni kanske vill ha en video på lite berättelser från det och hur det har gått till. För vi har fått repa den för ganska mycket pengar. Inte bara det här som syns, utan lite tråkigare utgifter också som var fel på den när den kom, så att säga. Så ni får kommentera om ni vill ha en video på det, så får vi se om jag kan slänga ihop en liten berättelse kanske. Så här ser det ut. Här är då huvudströmmen. Så ja, lite skumt. Men jag har tänkt att jag ska montera tillbaka de här plåtarna som jag tog isär då för att felsöka. Och sen ska jag även köra ut hjullastaren, skotta lite grann. Och så kommer jag köra in bilen så den får tina av lite grann. Och så kommer jag packa upp paketet som jag har köpt. Så får ni vara med på det kanske. Sådär då. Sådär då ska jag ut och skotta en sväng. Tyvärr får ni inte hänga med. Det är bara en snabb skottning lite grann för att vi ska ta oss ut på jobbet imorgon. Men vi klipper väl tills när jag ska packa upp det här paketet, så får vi prova det i natt kanske. Och så får bilen tina upp lite grann. Så vi ses på ett tag. Sådär då ska vi öppna upp paketet. Och för ni som fortfarande undrar vad det här är, så är det ju då en
luftavfuktare. Så det blir nog skitbra. Det blir ju ganska fuktigt här inne när man tinar av typ en hjullastare eller något. Så jag tror att den här kommer göra susen. Sen vet jag inte riktigt hur den funkar, men jag får väl läsa på lite. Så, ja, nu har ni fått se i alla fall. Så får vi se hur stor skillnad det gör. Här har vi i alla fall L60 har funkat bra hittills. Laddar 28 volt nu. Det tog väl en timme att skotta kanske. Så att peppar, det verkar funka än så länge. Men nu tror jag vi avslutar den här minivloggen. Det var ju som ett litet test. Jag kommer säkert bli bättre på det här framöver. Och så får ni helt enkelt kommentera om det är något speciellt ni vill se, eller om ni bara vill följa med så här. Det kommer ju som sagt inte bli lika bra kvalitet på videorna, men det blir ju bara lite allmänt tjat liksom. Så vi ses nästa vecka. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song.